Vilken koncentration har saltsyra vars pH-värde är 2,3? Och Då tittar vi på koncentrationen oxoniumjoner. Eftersom att saltsyran är en i syra så kommer koncentrationen av oxoniumjoner att vara lika stor som koncentrationen av saltsyran. Så jag har koncentrationen av oxoniumjoner är detsamma som 10 upphöjt till minus pH-värdet. mol per decimeter 3 H3O är lika med 10 upphöjt till minus 2,30 och då och då slår vi jag slår shift den 10 uppåt till minus 2,3 och det här blir då ungefär två är ingen värdesiffra det är däremot 0, 30. Så jag har två värdesiffror här. Alltså ska jag ha två värdesiffror i mitt svar. Titta på den tredje siffran som en etta. Som gör då att jag får 5,0 här. Gånger 10 upphöjt till minus 3 mol per decimeter 3. Så svar. Koncentrationen av saltsyra. Är lika med koncentrationen av H3O+ som är lika med 5,0 gånger 10 upphöjt till minus 3 mol per decimeter 3 eftersom saltsyra var då en M proton i syra som protolyseras fullständigt.